Det var ett otroligt känslosamt resa ner hit till Ebensee naturligtvis. När vi började närma oss platsen för koncentrationslägret och helt plötsligt så började Max frysa och hans hjärta började rusa och han sa att jag hoppas att min pacemaker klarar det här, för att han började få tillbaka alla minnena då från koncentrationslägret i Ebensee, och han var ju övertygad om att han skulle svälta ihjäl här. Det var ju så illa så att han tvingades äta lera och även människoben från krematoriet i Ebensee, för att man var så desperat, man fick ingen mat av tyskarna. Senare på dagen så var det en manifestation då när man tillsammans med andra överlevare mindes befrielsen, och de här äldre männen och även kvinnorna, de reser ju ner hit för att de tycker det är så oerhört viktigt att vi fortsätter att minnas förintelsens faser, och att även om många av dem egentligen är för gamla för att göra den här typen av resor, så ser man oroade för utvecklingen i Europa. Man ser att högerextremism är på framfart.